Jag bor ju i Uppsala i veckorna, så att komma hem en lördag och testa systemen och se att allt funkar var helt underbart. Det blev en tur på 24 sjömil, startade i Härnösand, seglade upp genom Sannasundet, gick under Höga Kustenbron och sen tillbaka igen efter ett lunchstopp. Slutet gott, allting gott, men helt underbart var det att vara på sjön igen.